Idag ska vi lära oss om bänkskivor när vi pratar med Jonas på Kitchen Rocks. Häng med! Då är vi i Sjöbo och jag står nu inne på Kitchen Rocks. Så jag står här med Jonas som är ägare av den här verksamheten. Jonas, berätta för oss, vad handlar Kitchen Rocks om? Här på Kitchen Rocks så tillverkar vi främst bänkskivor till kök, även till badrum och bordsskivor. Okej. Är det till privatpersoner, företagare, alltihopa? Alltihopa, Ja. mycket blandat. Mycket blandat, ja. Jag skulle fråga, det finns ju andra företag som jobbar med just stenskiva av det här slaget och så. På vilket sätt är det unikt här på Kitchen Rocks? Vi bryr oss väldigt mycket om processen och slutresultatet här på Kitchen Rocks. Och har kunden liksom i fokus. Just det. Du berättade lite grann innan om väldigt viktigt det här med vem personalen är och kvaliteterna, hela kedjan. Ja, all personal här är handplockad av mig. Just det. Så jag har ju tagit alla med specifika egenskaper och satt ihop ett bra gäng. Just det. Hur många är ni som jobbar här idag? 5 personer samman. Kul. Finns det något litet som man ska tänka på när man ska välja sitt köks stenskiva eller bänkskiva? Materialet är ju väldigt bra. Liksom att välja rätt material till kunden. Just det. Jag tänker man hör väldigt många som vill ha marmor och såna grejer. Är marmor ens bra för det här? Marmor är inte bra att ha som en bänkskiva. Okej. Det rekommenderar vi aldrig. Marmor är ett sugande material och det kommer att bli missfärgat med tiden. Så som man inte tänker på normalt. Precis. Ja, intressant. Finns det något annat som är viktigt att veta som man inte tänker på så mycket om? Vi har ju alla stora tillverkare av vaskar som vi säljer här. Ja. Och har tagit bort dem som vi tycker är liksom av sämre kvalitet. Ja. Så vi säljer bara det vi vill. Ja, intressant. Ja, ni hjälper kunden från början till slutet, tänker jag. Absolut. Vi vägleder kunden genom sina val. De kan komma in, jag vet att ni har lite showroom och man kan testa och klämma på saker och se färg. Ja, men jättespännande, Jonas. Tack så mycket för att vi fick komma hit och besöka dig idag. Tack så hemskt mycket. Vi tackar Jonas för besöket och tipsa oss gärna om företag att besöka näst. Vi ses!